Här ligger ut alla mattor. Mattor här i snön. Här ligger de. Här är fina mattor som börjar få stryk. Fantastiska mattor. Det är som du och jag. Vi är otroligt fantastiskt fina. Men vi har skräp i vårt liv. En så här matta som min fru Lena har gjort. Hon är helt otroligt duktig. Hon har tova mattor här. Hon har tova den här mattan, hon har tova den här mattan. Hon har tova den här mattan. Min hustru Lena. Alltså fantastiskt. Men det finns alltså skräp i vårt liv. Det finns dammskräp, ingrodsskräp som måste dö. Som måste fås bort. För att få bort bakterier som mattorna här så ut i snön bara. Ut i kylan så fryser de. Bakterierna fryser och dödas. Vår synd kan tas bort på ett sätt. Genom Jesu blod. Jesu blod som renar oss från all synd. Så är det.